dagens. Dags för lite RPG. Vi fortsätter med lite Der Langrisser. Tjena! Tjena, Berra! Tjena! God dagens. Vi lyckades ju ta oss vidare från det där supersvettiga uppdraget förra gången. Har tagit oss vidare. Jag funderar dock på om inte vi ska hoppa tillbaka till det uppdraget som vi... Det var ju ett uppdrag däremellan som vi bara swishade förbi utan att besegra några fiender. Jag funderar på att hoppa tillbaka dit. Bara för att få mer experience där. Det känns fel att hoppa förbi det. Det känns som att den där experiencen kan hjälpa oss. Framförallt nu när vi tog oss fram och såg att vi möter en jäkla leon med level 50 eller vad tusan han hade där. Väldigt höglevelad i alla fall. Startar vi upp här så ska vi se. Level 12. Level 11 var det där lätta scenariot, va? Jag tror att level 11 var den som vi bara flög förbi. Racet, när man ska racea mot svärdet, Der Langrisser. Vi hoppar in och kollar på den igen. Då ska jag bara fixa. Är det rätt uppdrag? Ja, Holy Sword Langrisser. Jag tänker, om vi nu skippar den här, så som vi gjorde, då får vi inte experiencen. Det kanske gör att det blir svårare. Det kanske blir en svårare resa efter detta då. Jag tror att det är mer taktiskt. Nu vet vi inte hur långt det är heller. Men jag antar att det är mer saker efter det här Leon-uppdraget som är level, scenario 12. Det är massor av lösa trådar i storyn så att det tar nog inte slut ännu. Vi hoppar in här. Så det här är alltså racet mot svärdet. Vi börjar med att kolla vad vi ska ha för utrustning. Är det någon här som ska ha något annat? Ska se. Berwin har ju longsword. Sherry ska nog ha ett longsword. Så här gör vi inga förändringar. Hein har en magisk stav och en cloak. Sherry ska ha ett longsword. Då ska vi flytta ett longsword från Lester, tror jag. Vi har ju i och för sig två stycken. Ser det ut som. Vi kollar här då. Tillbaka till Sherry. Ja, precis, det är väl ett lag som går upp från Allsvenskan upp till SHL och ett lag som faller ner. Tidigare har det varit rena liksom kval emellan så att det kan vara så att alla lag kan klara sig. Men nu är det alltid ett som garanterat ett som faller ner och garanterat ett som åker upp.
Sherry. Du har en longsword. Och chainmail. Sen har vi Keith som också ska ha ett longsword. Djurgården åkte ut den här säsongen. Och så är det väl är det HV71 och Björklöven som har chans att ta sig upp någon utav dem. Men här ska vi se. Här saknar vi en långsord. Då flyttar vi en från Leicester. Leicester byter till en Warhammer istället. Backar vi ut. Så ska Sherry. Ha en longsword. Så tror jag. Det finns... Jo, just det. Ska vi byta plate? Mail. Nej, det finns ingen annan som kan ha plate mail. Så, då är utrustningen klar. Då ska vi fixa units. För det fanns inget att köpa här. Planen får ju fortfarande vara att vi skickar upp Sherry snabbt som tusan upp till svärdet. Så står hon redo där, hon får blockera svärdet. Längst norrut på kartan. Resten får gå i strid med de andra trupperna här. Så försöker vi plocka så mycket experience som möjligt och sen tar vi svärdet. Soldater eller pajka? Soldater tror jag. Hein tar bågskytta. Sherry. Tar Angels. Diana Crusaders. Keith Fear. Leicester har sina bågskyttar. Aron har Crusaders. Ska jag placera alla också. Cherry börjar där. Kan hon snabbt som tusan flyga norrut. Liana placerar vi här. Och så börjar hon med att summona sin Valkyria som kastar Quick. Win. Ställer vi här tror jag. Aron ställer vi här. Leicesters bågskyttar. Sen har vi Heinz bågskyttar. Och Keith kan vara där uppe och flyga ner. Sett redan så att vi trycker förbi detta.
Ja, Frölunda hade inte mycket att sätta emot Luleå i år. Det blir en lite... Det är alltid svårt när ens egna lag åker ut, liksom laget som man håller på. Men det blir ändå en lite halvintressant final nu då, med två lag som inte har vunnit på väldigt lång tid. Det var väl ganska länge sedan Färjestad också vann. Det är väl mer än 10 år sedan, eller? Och när vann Luleå? Luleå har ju vunnit en gång, det var 96 var det va? Två lag som inte har vunnit på länge. Som sagt, det här har vi sett innan, så det här trycker vi förbi. Luleå vann 96. Och det var ju nog tyvärr mot Frölunda det året, tror jag. När Luleå vann. Färjestad 2011. Då vet jag inte vilka de spelar mot här. Målet på den här kartan är att vi ska bara upp och ta svärdet. Men vi vill stanna kvar och slå. Och besegra några fiender innan vi tar svärdet, för då får vi lite mer experience. Jag tror ändå att det här är en bättre taktik än att bara rusha förbi det här uppdraget. Det känns som att vi tappar mycket experience om vi bara sticker förbi det. Det är därför jag har gått tillbaka hit. Det är därför det känns bättre att vi gör den här riktigt. Jag tror att vi vinner på det i längden. Försöker slå ut lite trupper här. Så, men de här ska som sagt flyga snabbt som tusan norrut. Då gör vi så här. Du summonar Valkyrian. Scenario 12 var ju den där borgen vi skulle attackera. En borg med två landbryggor. Två torn. Med bågskyttar, eller två torn med ballistor. Vi slog ut ena tornet. Så att vi kom inte så långt på det. Det vet vi ännu inte om man kan summona både Valkyrian och Freja. Jag skulle gissa på att man inte kan det. För vi har försökt summona två stycken Valkyrior. Det gick inte, men det kanske går att ha en av varje. Vi kan ju testa det här sen. Men nu ska Valkyrian kasta Quick på det här gänget. Så blir de lite snabbare. Och så sticker de. Thank you.
flyger vi upp med alla utom, vi sparar en här nere. Du sticker ner hit. Så, då, och de här ska ju som sagt flyga upp hit, tjoff, in i mitten och ta svärdet. Eller i alla fall ta en position här så att de snabbt kan ta svärdet. Och så fort vi tar svärdet så vinner vi. Men resten ska väl ruscha åt vänster här nu, tror jag. De här är ju starka, men kan vi slå oss igenom och slå ut en commander så faller ju hela gruppen. Vi tar några steg åt vänster här. Börjar sätta upp en front här. Lästers bågskjuten. Då kunde man inte stå. Jaha, det är... Nej, de kan inte gå dit. Ja, de når inte dit. Tjenare Pixels. Ja, precis. Hatten är din. Aron flyttar fram hit. Sen är det ju ett gäng som kommer simma där också. Vi får se vad vi kan göra mot dem. De här bågskyttarna fyller på. Och ni gör er redo att börja gå. Keith får ju på något sätt försöka skärma av flygarna här, eller simmarna. Och jag tror att vi vill helst locka upp dem här på land, för att jag tror att de får en massa bonus om vi liksom går på dem i vattnet. Det är bättre att vi möter dem på land. Så, då är alla redo. Får vi se om de här börjar ruscha mot oss här nu, eller vad som händer. Thank you.
Har vi några mål med hur många levels vi har? Nej. Eller målet är bara, eller inga specifika, inget specifikt antal levelar eller så, utan jag vill bara försöka slå ner så många fiendetrupper jag kan utan att det blir för mycket kaos. Då kan vi förhoppningsvis få lite experience i alla fall. För att om vi bara rushar förbi och tar flaggan eller tar svärdet, så får vi ingenting. Och jag tror att det kommer att straffa sig i så fall i kommande uppdrag. Jag tror att det är mer taktiskt att försöka ta experience här. Och det känns ju bra så sätt att vi kan ju när som helst avsluta det här uppdraget, för att vi kan när som helst hinna fram och ta flaggan. Vi kommer ju först i flaggan. Det är det svärdet. Vad ska vi göra? En laird motsvarar en engelsk esquire. Någon slags baron. Eller underbaron. Halvbaron, minibaron. Okej, falanxer. Göra lite skada på dem. A Laird låter ju lite som Lord nästan, eller lite Lord-aktigt. Ballistorna. Ah, våra Crusaders står emot. Jag tror att falanxerna slår väl väldigt hårt, men de tål väl förmodligen inte så mycket. Crusaders står emot de där ballistapilarna. På tal om ishockey, så... Jag minns inte så mycket från den, men jag hade en skum, delvis ishockey-relaterad dröm här och natten. Eller det var väldigt, väldigt lite ishockey i den egentligen. Men det jag minns från den är att jag tror vi spelade något spel, eller om det var lite halvverkligheten liksom. Det var kanske inget spel. Spelet gick ut på att det var någon form av taktiskt spel. Man skulle försvara en ö på något sätt. Jag minns att det var en ö, ett berg. Så var det en strand. Och så skulle man... Vi skulle försvara ön från angripande båtar eller skepp eller någonting. Och så var det en stad uppe på ön. Och så var det lite murar och ruiner neråt, liksom det sluttade neråt. Och så var det någon form av befästningar. Och vi skulle placera ut artillerin och grejer för att försvara den här ön då mot angriparna. Jag vet inte om det var ett spel eller om det var liksom halvverklighet. Men då kommer det intressanta med drömmen här då. Jag hade någon rådgivare som gnällde på mig och sa att nej, men där kan du inte placera artillerin, ditt dumma huvud. Du ska placera dem här istället. Du får inte sprida ut dem så här mycket och du får inte sätta ihop dem här. Och den där rådgivaren, det var Leif Bork. Det var Leif Bork som var min rådgivare. Väldigt märklig dröm. Men den var fin. Sen minns jag inte så mycket mer från den drömmen, men ja. Jag tror att på något sätt min hjärna blandade ihop de här spelen och ishockey-tittandet i en fin blandning.
Nu kan ju vi rusha framåt här. Om vi kan få bort den här pike-gubben så kan vi slå mot den här. Vi vill kanske helst inte gå på den här. Jag ser att den har ganska mycket defens här nu, va? 26 plus 4. Vi vill ju helst... Den här har de lämnat fri här. Den här kan vi gå på. Hur långt fram kommer vi med gubbarna? Vi når inte fram att slå på en sån. Det är om vi skulle försöka flyga fram. Men flygarna är nog inte så bra mot dem här. De här når fram att slå på spjutgubben. Ska vi börja här nere då? Den där struntar vi. Vi går fram med Berwin. Och slår uppåt. Första slaget och vi levlar. Okej, vi byter klass också. Här sa vi väl att Berwin ska bli en highlord. Så att vi får falangstrupper nästa runda. Var beredda allihop. 6 gånger 12 är 84. Nej, 76. Eller kanske 2. Nej, strunt 3. Klara. Färdiga. Gå. 10, 9, 8, 7, 7, 8, nej, fasen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi. Långsamt steg vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Hashtag hejabära nummertecken drattpepperargift nummertecken brädgård nummertecken alla är fina hashtag hej. Tack för prenumerationen. Jag tror väl att vi når härifrån också. Här når vi. Får vi in en träff på den där så är det bra. Okej, ingen träff. Det kunde gå. Och sen skumdröm där. Och skjuter. Vi testar här också. Går det så går det. Ingen träff. Vad kan vi göra mer här? En bågskytt skulle kunna skjuta på... Fast där kommer vi nästan fram till den istället, ja. Nej, vi går på kommando. Först ger vi dem här lite buff. Eller ska du gå först?
Vad vill du göra? Här ska vi prova att slå utan buff. Vi slår utan buff och se vad som händer. Nej, Aron kan... Nej, nej, nu kör vi. En fjuttig träff. En fjuttig. Vi trycker på här då. De krossar vi i alla fall. Den här kan inte göra så mycket. Den kan ju gå ner lite och hela, men... risken är att den där kommer gå på den då. Den gör inte så mycket nytta här dock, så att vi kan lika gärna gå ner dit. Så. Vi kan lösa dem här uppe så är de klara. De ska bara flyga uppåt. Så, och de ska ju svänga upp här och ta någon slags position här bara så att de kan ta svärdet när vi känner oss redo. De här kommer ju rusha ner hit, men vi kommer hinna före dem. De här väntar vi in så att de kommer in över land. Det är en bra fråga var det fisk-citatet kommer ifrån egentligen. Vad, rättare sagt, vad de lottade ut någonting där i Vingolotto. Vi kan testa... Nej, det gör vi sen. Vi testar Valkyrian här sen om det går att trolla fram en till. Om det går att summona en till. Det kan vi testa sen. Nu måste vi på något sätt gå på den här. Får vi fram bågskyttar? Lester kan ju ta ett steg framåt. Du når fram dit och kan skjuta. Så jag tänker att Lester går ändå hit. Stopp. Dit kanske. Bågskytt framåt. Den del, ja. Okej, det där var inte så lyckat. Får vi fram några fler? De här två bågskyttarna, vad kan de skjuta på? Ska de testa falangsen? Det blir svårt att nå något annat här. Vi testar en falangs. Om du ställer dig i berget här. Gör ingen skada på dem. Och den sista. Det är bättre än inget. Eller ja, det är
det blev ju inget utav det, så att... Så. Ska de här fylla på upp hit, eller är det dumt? Skulle kunna försöka fylla på med i luckorna här på något sätt. Du kommer ju ändå fram dit. Om du först ställer dig här kanske. Här kan vi gå neråt nu. Fast den är bara 8. Det är bättre att skicka fram en 10. Kan vi... Har vi någon buff på den? Om vi kastar attack. Buffar vi attack. Så testar vi. Just det, Trolllandet. Det var ju Trolllandet i Norge kanske. Ett trolltema där. Okej, vi fick en lite skada i alla fall. Du når inte fram. Du når inte fram. Det är om flygarna. Men jag tror inte... Jag tror vi måste vänta in. Vi vill inte gå på de här ute i vattnet. Oklart om det här räknas som vatten. Eller om det är lite land. Tänker, vi kan ju flyga fram och försöka... Vi är offensiva. Det är lika bra. Vi är offensiva. Bra. Vågar vi gå på den där? Den kommer ju få stryk där uppifrån. Det kanske är lika bra. Vi testar. Tusan, vi testar. Vi slog ändå ut några. Våra fer var starkare än vad jag trodde där. Fyller vi bara på. Ja, vi säljer den där också. Så. Har vi något mer? Vi kan skicka ett gäng på den här falansen. Du får ju lite commander bonus härifrån. Lika bra att slå. Krossa dem. Så våra Crusaders funkar bra mot falanxer. Jag antar att falanxerna är spjutgubbar, va? Ja, just det. För soldater med svärd funkar bra mot spjut. Spjut funkar bra mot hästar. Vad gör de här då? Du behöver lite helning så du kan ställa dig bredvid Aron. De här två ställer sig bara här och
blockerar vägen lite. Sen har vi tre bågskyttar. Kan de göra någonting? Nej. Vi kan flytta fram dem bara så är de redo nästa turn kanske. Vi ställer dem här. Så har vi det här gänget. Vi savear. Och så testar vi om det går att summona en till. Om det inte går så loadar vi. Vi vet att man inte kan summona två stycken valkyrior, men kan vi summona en valkyria och en Freja? Kan man ha en av varje? Det ser inte ut som det var, nu försvann valkyrien. Okej, men då vet vi. Rådar vi. Så, då skickar vi fram det här gänget. Flytta fram. Valkyrien ska hjälpa till att fighta sig sen. Du flyttar bara med här. Så, då är vi ganska redo. Vi hade flyttat dem här uppe redan, va? Yep. Ja, det var en klassisk mytologisk varelse du rullar fram där. Självaste kraken. Kraken har vi stött på i några RPG-spel. Jag minns att den fanns i Earthbound, tror jag. Förmodligen fanns den i spelet med det grekiska temat som jag alltid glömmer bort namnet på. Glory of Heracles. Känns som att det kan ha funnits en kraken i, eller kanske inte. Earthbound är fint. Earthbound är ju ganska unikt. Det är ett ganska stabilt RPG-spel. Men det är det annorlunda. Det är lite mer humoraktigt. Ett humoraktigt RPG-spel. Okej, så nu kommer Leon och han kommer att rusha uppåt också. Så vi får se där, om han kommer för nära svärdet, då kanske vi tvingas ta svärdet. Men vi har ju redan slått ner några trupper, så att vi har ju redan fått mer experience än när vi gjorde det här försöket förra gången. Eller när vi körde den här banan förra gången. Emot.
svettig fireball. Träffade någon där? Ja. Två gubbar. Tre gubbar. Tio ballistor rullar fram och skjuter på en gubbe. Han hade tre. Är det på... vilken plattform är det på? Är det Famicom? Jag har inte koll på vilket Mother som är vilket. Det finns ju något på Famicom också. Som jag antar bara finns fanöversatt. Okej, ballistorna fullständigt krossar alverna. Jag har GBA. Men det finns något på... Är det Earthbound som är spel 2 i serien? Earthbound är väl Mother 2, eller? Ja, just det. Så Mother... alltså, första Mother kanske vi borde spela någon gång. Alverna skulle stå emot där. Det gjorde de inte. Men det finns en fanöversättning om Madden 3 också, okej? Räckvidd. Vi tappar ett gäng här nu, men vi kanske ändå kan slå ut några grupper här förhoppningsvis sen. Commander, kan vi slå ut den? Vi kanske ska börja här först, för att den där vet vi att den kan vi göra skada på. Testa här uppifrån först. Den här får vi flytta bakåt. Och en tia går fram. Det känns som att vi måste få bort den här denna rundan. Tre kvar, men då måste vi hitta en väg in här någonstans. Eh.
Ska vi testa och slå neråt här? Eller ska du flyga in och slå neråt? Den här ska vi testa och slå där? Nej, vi har nog inte så stor chans där. Kan vi slå på den simmande på land här nu? Vi testar det. Jag tror inte de är så starka på land. Så måste vi få in någonting där och slå neråt. En Crusader, kanske. Nästan, men vi kan slå med en till. Vi flyttar upp dig dit. Den här. Springa hit. Så borde vi kunna slå ut den här nu med en flygare. Vi flyttar den, tror jag. Då har vi rensat lite. Nästa är väl att vi måste få bort de här ballistorna. De är lite svårare här nu. Det är lite svårt att trycka på framåt. Kan vi få bort den här? Den tål mycket. Våra Crusaders funkar väl ganska bra mot falanxerna, va? Vi testar. Vi får gå härifrån. Vi har fortfarande ett gäng trupper kvar här. Valkyrian kan också blanda sig i striden nästa turn. Om hon flyger fram så kan hon snipa någon sen. Vi har en Crusader kvar. Känns inte som att den kan göra så mycket vettigt här. Den ställer sig. Du kan gå också och slå om du vill. Försöka skjuta spjutgubben kanske. Berwin kanske ska slå ner den vanliga truppen där nere. Thank you.
kanske är bra läge att kasta en helning här. Helar upp lite grann. Flyttar in dig dit. Kastar du helning? Så, då får vi bågskytten längst ner till höger också. Vi missar en fe här uppe, men vi kör så. Bågskyttarna kunde inte göra så mycket skada på den. Kan bågskyttarna göra skada på den där? Om du tar ett... Du kan flytta lite. Eller? Du kan ställa dig där. Skjuta ner dit. Vad var det? Gargoyle? En fransk gargoyle, eller vadå? Hur uttalar man ens det? Gargoa, eller vad blir det? Gargoil. Hur uttalar man goil? Är det gargoa? Nej, det kan inte bli. Gargoil, gargoa. Du flyttar hit. Eller är det bara gargo? Gargoy, gargo, gargo. Det gjorde inte mycket skada där. Helt bortkastade pilar. Skulle kunna gå fram. Ja, nu kommer ju säkert de här uppe. Ska vi gå upp och skjuta här då? Vi drar en liten styrka uppåt här också. Eller gör vi det? Nej, vi tar det lugnt. De här står kvar här. Du flyttar in hit. Ska vi se. Det här ser ut som Advanced Wars till GBA. Jag har inte spelat Advanced Wars-spelen. Men jag tror att... Så jag vet inte vilka spelmekaniska grejer som finns i Advanced Wars. Om det är likt. Vi har ju spelat några andra taktiska RPG:n också. Vi har spelat Tactics Ogre. Vi har spelat Bahamut Lagoon. De är också lite lika. Det finns lite olika sådana varianter. Vi spelar ju det här Front Mission också. Det är ett ganska fint spel. Front Mission. Den här skulle kunna smyga runt och slå på spjutgubben. Den kommer ta stryk härifrån i så fall, men vi gör det. Vi gör det.
även Advanced Wars-spelen är jag sugen på att testa också. Det finns, det är väl också en hel stor spelserie det där, va? Eller? Advanced Wars. Jag tänkte de här skulle kunna flyga fram här, men det blir ju helt livsfarligt. Oj. Vi kan gå på den där. Den är ju nästan borta. Och den där är på land, så att den borde vi nog kunna börja göra skada på. Valkyrian kan ju inte hjälpa till i strid just nu, så vi flyttar bara fram Valkyrian dit, så kan den nästa turn, eller hit, så kan den blocka lite uppifrån här om de kommer ner. Så. Ah, är det så i Advanced Wars att när det blir fight mellan två stycken så ser man från sidan? Men så är det i Front Mission också. Och det är Front Mission. Och även i... vi har spelat ett spel som heter Feda. Där blir det också tuffa sådana... animationsscener i fighterna. Jag vet inte vilket... Det hade varit lite intressant att veta vilket... taktisk RPG kom på den idén. Vem var först med det liksom? Något spel har ju varit först med det, förmodligen. Rent logiskt. Den här kan flyga hit. Nu är vi nästan klara här. Nästan. Du når ju inte fram med någonting riktigt. Du har inte så många bågskyttar kvar heller. Du kan hjälpa till om de kommer här uppifrån, tror jag. Vi skulle kunna gå... Nej, vi väntar tills de här kommer in på land. Vi vill inte möta dem ute i vattnet. Du står kvar. Du står kvar där du står. Vi kan försöka gå på den här commandern. Vi kommer ta mycket stryk från artillerierna här sen. Men vi får nog göra det. Vi får göra det. Attacka. Provar vi med Kit också. Det kan gå åt skogen för Kit här, men vi testar. Okej. Vilken en träff. Inte mer. Den här flygaren. Kan faktiskt ge sig på soldaten här nu. Den kommer ju bli nedskjuten, men vi kör. Lite grann i alla fall. Så är det nog. Många spel som har inspirerats av varandra liksom. Och du kunde inte göra så mycket mer där. Då är vi nog klara här. Får vi se hur mycket vi förlorar. Hur många vi tappar här nu. Men vi fick bort några grupper. Vi fick bort en grupp i alla fall. Ni
rushar in här. Det är därför det skulle vara lite intressant nu när vi har spelat ganska många äldre spel. Att spela något relativt nytt RPG. Eller kanske ett taktiskt RPG också för den delen. Och se om de har tagit tillvara på våra fina idéer från de äldre spelen. Det var fint att göra lite vetenskap på. Nu har nog alla flyttat här, va? Ja. Nu kollar vi vad som händer. Gå mot svärdet, men han måste ju ner i vattnet nu först, så måste han simma över. Sen måste han ta sig upp på land igen innan han kan börja ruscha. Nu kommer artillerierna börja skjuta här, men han har bara 4 artillerier nu. Han har bara 4. Vad gör den där nu då? Boostad attack. Aj, aj, aj. Okej. Samtidigt, de tar sig upp på land. Då tar de mer skada där, förhoppningsvis. De gör fortfarande skada på oss. Där får den fortfarande 30% TA längst ner. Så att står de på stranden så får de fortfarande vattenbonus förmodligen. Medan den här borde inte få bonus. Nej, 0 plus 0 längst ner. Det är en fisk på land liksom. Ha! Våra bågskyttar krossar dem ju. De där ska vi definitivt möta på land. Okej. Fireball. De ger sig på våra bågskyttar. Kit. Vi kanske tappar Kit då. Kit offrar sig. Ja, aj. Han hade kanske inte så många trupper kvar ändå. Han hade 2. Vi får ta den förlusten. Han kommer tillbaka nästa fight. Han drog till sig lite eld i alla fall. Skyddade Berwin där som stod i närheten. Annars hade förmodligen han tagit skotten. Han kastade en heal. Okej. Okay. Den går på bågskytten.
falanxerna är inte så bra mot bågskyttar. De rushar in. Men vi har ju precis tagit oss steget in där i skattkammaren, eller svärdkammaren. Jag tror att nästa turn kan vi nå svärdet. Men vi vill inte nå det riktigt ännu, tror jag. Säg vad. Sen, nu när Keith full här, så jag förmodar att han tappar någonting. Han kanske inte får all experience som han annars hade fått, kanske. Men vi får ta den förlusten. Jag tror vi tjänar på det ändå. Har han en commander här? Vi kan få in våran Valkyria i spel nu. Ska vi... Var ska vi börja någonstans? Nu blandar sig Laird in här också. Han är ju svettig. De här vill vi inte slåss mot. Attack 30. Det finns en risk att de bara kör över oss. Han är på ett svärd. Eller han är på ett... på ett svärd. Han är på en häst med en lans. Våra soldiers kommer att få stryka honom, tror jag. Undrar om vi har något vettigt mot honom. Valkyrian når inte riktigt fram. Valkyrian kan gå på den här. Med commander bonus. Om vi flyttar fram Liliana hit. Eller Liana hit. Valkyrian där. Och så poff. Det räcker i och för sig att hon står där. Det är inte nödvändigt så att vi måste ta ut den här. Vi kan slå på några, ta ut några grupper. Och så rushar vi upp och tar svärdet. Jag tror väl att vi når det nu, eller? Ja, så nu skulle vi kunna vinna. Går vi upp hit så vinner vi. Men kan vi få ut så mycket som möjligt av fiendens trupper innan vi gör det? Den står ju tyvärr i vattnet där, va? Den här vill vi kanske inte gå på. Kan de här nå ner? Fast här får vi ju tokstryk förmodligen. Ja, vi kan ta ut några ballistor kanske. Det får vi väl experience för. Falanxen kan vi slå sönder med några crusaders. Vänta nu, vi kan göra en fin variant här, tror jag.
Kan vi få bort den här? Om vi skickar någonting... Eller där har vi en liten lucka. Vi kan, den kan vi slå där. Ska Aron kasta en helning först kanske, så att vi får lite mer, alla våra som står på 8, 9 här, att vi går upp på 10 igen. Det kan nog vara värt. Så, då får alla våra lite helning här. Vi kan dessutom göra så här. Du. Kan Lester gå fram och slå på den här? Grejen är den att vi måste börja någonstans här. Lester kan gå in hit och slå uppåt. Vi testar det. Det tror jag kan vara ganska bra. Det var mycket bra. Flyttar vi ner den här pilbågen. Nu gör vi gör ett litet test här. Save. Om du flyttar ner dit, hur mycket skada gör du på den? Gör du någon skada alls? Nej, då skjuter vi inte på den. Då gjorde en skada, men är det värt det? Jag tror inte. Load. Jag tänker, vi måste få bort så mycket som möjligt här. Valkyrian. Om Valkyrian går ner hit och slår uppåt mot den där. Vad tror vi om det? Testar det. Fast innan vi gör det. Jo, nu gör vi så. Kan låda här om det skiter sig. Okej. Fyra kvar. Då tror jag vi trollar fram en valkyria till. Som flyger upp hit och slår på den igen. Då borde vi få bort den. Vi gör det. Summon Valkyria.
för summanasten där borta. Når vi? Vi når precis. Precis. Så, slog vi ut den gruppen. En fiskgrupp kvar här, eller simgrupp. Den kommandon skulle vi vilja slå ut. Så här kommer vi svettiga här sen. Nu helar vi tror jag. Nu är det helning. Men först, den här ska vara med på helningen tror jag. Du kan inte göra så mycket. Den kunde vi knappt skjuta på. Nej, nu kör vi helning här. Helning på så många som möjligt. Så, då får vi bågskytten där nere också. Barrowin måste vi få också. Aj. Jag tror det är viktigast att få helningen på Barrowin där. Vi kör så. Det är några i alla fall. Så. Och nu är det nästan så att vi kan gå in hit. Fast jag vet inte om Berwin kommer över berget. Det är inte säkert där. Om vi kan gå dit. Vi kan testa ifall vi har någon chans mot Laird här. Jag tror inte det dock. Men skickar vi Berwin mot Laird, kommer Laird ändå att tåla 2-3. Alltså vi får inte bort hela Laird. Vi kan möjligtvis slå oss in här. Där. Och vi vill ju behålla våran commander-bonus här. Vi vill inte gå utanför commander-området. Vi går på den här. Den är stopp på land. Den står på land. Den är ett utsatt enkelt byte, tror jag. Aha, vi fick bort den i alla fall. Med en gubbe kvar. Så, då var den borta. Vad kan vi hitta på mer här? De här bågskyttarna, kan de på något sätt blanda sig i striden? Den kan ställa sig där och skjuta på den. Och så kan den ställa sig där och skjuta på den. Den här kan ju anfalla neråt, tror jag. Jag tror att det är svårt att få bort den där, så jag tror att vi går neråt. Eller ska vi... Kan vi göra så här igen?
Vi gör så här. Vi testar det. 10-8. 8-7. Kan inte. Det kanske är mer värt att gå på den där istället. Testar vi neråt. Bågskytten tar ett steg. Vi kan gå dit och skjuta dit. Vi kanske träffar några. Fast vi kommer inte få bort den där ändå. Vi gör så här. Tar ett steg. Dit och skjuter dit. Ingenting. Ja. Flyttar dit. En kvar. Har vi någonting? Får vi fram något att peta med där? Vi har en 9. Eller en 10 här uppe kanske. Den når dit. Då petar vi. Men vad är det här? Okej. Jag tror det var nära att den överlevde det. Så. Kan vi boosta Berwins attack? Når vi det? Om vi kan anfalla uppåt här och göra skada. Ska vi testar hur mycket vi får in. Vi kan säga vad det är då. Hur mycket skada? Fem, det räcker inte. Jag kommer nog loada här. Jag ska bara se om det går. Troligtvis load. Kolla, vi får inte in någonting. Har vi något mer S i rockarmen? Du når inte fram. Vi kan skjuta på den kanske. Vi testar det. Så om du går fram. Du går fram dit. Så. Fem kvar. Vi kanske lyckas. Så, så skjuter vi här. Yeah.
De här kan inte göra så mycket nytta. De kan bara flytta framåt här. Den här nian. Det är vad vi gör med de här då. Stå och hänga här. Eller ruscha framåt ballistorna. Vi ruschar. Ballistarusch. Slå ut en av ballistorna här. Så. Den här... Ja, just det. Det här gänget. Vi kan ju faktiskt gå in i fight här. Nu säger vi igen. Och som sagt, flyger du upp till svärdet så vinner vi. Men kan vi... Hur starka är de här? 26, 29 plus 2. 31. 31 i attack. 23 i defens. 31, 23. Vi har... 31. 26. Vi är lite starkare. Den har bara D16. Där är en till. Kan vi kommer inte fram uppifrån det, va? Nej. Vi testar att gå på en. Grupperna tog ut varandra helt. Inte riktigt där. Vi kan göra likadant här. Eller inte riktigt, men vi kan flyga ner med en, kan vi göra. Slå lite grann här. Okej. Så mycket nu. Vi kan ställa oss här. Eller bara täcka igen här. När vi ställer oss här nere. Så. Den här rör vi inte. Nu savear vi i detta läget. För vi kan fortfarande vinna ur detta läget här nu. Save. Så kan vi loada tillbaka hit om det skiter sig. Så kan vi ta flaggan. Vad gör Berwin något? Ska Berwin gå uppåt? Eller ska vi rusha ner hit kanske? Se vad som händer om vi trycker på hitåt. Jag tror vi testar här nere. Se upp bara så vi inte tappar Berwin. Då får vi loada. Så.
alla är klara här. Du ska nog inte göra så mycket. Eftersom vi har en save så kan du hjälpa till att slå här nu. Attack. Neråt. Och så tar vi nästa turn. Endface. Får vi se om vi behöver loada tillbaka hit eller inte. Blir det alldeles för mycket kaos nu? Slår han bort för många av våra trupper så kanske vi behöver loada. Det är skönt att inte Leon här har hunnit blanda sig i striden ännu. Men så här långt känns ju det här uppdraget jäkligt bra. Vi har fått massor av experience. Så skulle vi gå i mål nu så har vi tjänat massor jämfört med förut. Och det här tror jag kommer hjälpa oss i nästa uppdrag. Nu hoppas jag att Lester överlever. Det där kändes surt. Vi kanske får ta den förlusten också då. Han hade inte så många bågskyttar kvar ändå. Vi får se vad som händer. I vattnet har vi ingen chans mot den. Eller? Lite chans ändå. Ballisterna går på. Nej, det är fireballen där. Skjuter inte på bergen i alla fall. Lyckas den stå emot? Nej. Okej, de lärde sig. De gjorde en level up. Blast finns det en magi som heter. Okej. Jäklar. Blizzard. Attack 2. Okej. Fint att fienden kan levla också. Hur mycket kaos gör de här uppe då? De bara flyttar fram, de anfaller inte, eller? Vågar de inte anfalla, eller vad är det frågan om? Och vi har ju blockerat ingången där så. Okej, vi tappade Lester, men vi får nog ta den förlusten. Vad kan vi hitta på mer här nu? Kan vi få bort någon mer? Berwin är här och härjar.
svårt att... svårt att göra något supersvettigt här. Den kommandon kan vi gå på. Hur ska vi... kan vi hela upp här? Vi kan kasta en helning på hela det gänget. Nu får vi tänka också, vi tappade Lester. Vi tar den förlusten. Så vi savear här. Så. Jag tror att vi helar. Eller ska Aron gå på den där? Hur långt kan du flyga? Du kommer ändå hit. Kan du rå på den där? Vi testar en gång. Vi har savat nu. Har du någon som helst chans här? Ja, du har väldigt god chans att slå ut den. Då ska vi göra det. Load. Så Valkyrien kan slå ut. Laird. Om vi bara gör ett test till här. Annars får vi hela upp. Okej. Okay. Obtained Warhammer. Chainmail. Laird. Retreat and regroup. Level. Just det, Liana får ju leveln eftersom Valkyrian är hennes. Okej, det där var mycket bra. Nu slog vi ut hela hans kavalleri. Hela kavalleriet försvann. Nu har vi ju öppnat upp för att köra över de här förhoppningsvis. Okej, det där gör saken lättare. Nu säger vad vi här igen. Fortfarande lite halv farligt här nere på Barrowing kanske. Och här är ju lite kaos. Ska vi flytta oss bort från detta då? Vi vill inte slåss mot dem i vattnet. Ni når ju faktiskt fram och börjar liksom hugga här. Vi gör det. Om du flyttar ner. Vad händer om du flyttar dit? Då blir ditt kommandoområde. En neråt, en åt vänster. Och då blir det perfekt. Du stöder det där. Då skjuttar vi på här. Kvar. Springer du hit? Nu är frågan om det är bäst att skjuta på den eller neråt. Jag tror vi tar ut den. Slår ut den. Skulle Berwin kunna smyga upp här nu, in dit. Vi är inte fullhelade dock. Vad ska det här gänget göra? Jag tror bara vi försöker dra oss bort härifrån vattnet. Vi skulle även kunna summona en till Valkyria. Vi säger varian.
du summonar en till Valkyria. Som skulle kunna gå på uppåt här nu. Det står i vattnet dock. Ni drar er bort från vattnet. Ruscha neråt hit. Topp. Du ruschar bakåt hit och skjuter upp dit. Det är bort den i alla fall. De här tar försvarsposition runt... Nej, vänta. Stopp, inte än. Kan Valkyrian slå på den? Det gick ju alldeles utmärkt. Och resten av de här tar försvarsposition runt Liana här. För att skydda henne. Så. Berwyn. Ska vi gå på... Majen eller gå på den här? Vi savear igen. Vi kan hela också. Nej, vi testar offensivt. Tog en smäll där, men det tror jag är lugnt. Jag tror det är lugnt. Så, den här gör ingenting i det läget, tror jag. Nej. Så, och så har vi här uppe. Lite halvkaos här uppe. Och vi kan fortfarande vinna ur detta läget, så vi säger va? Du kan åka upp och ta flaggan. Där har vi en tia som kan gå mot deras femma. Den här sexan, nu har vi inte så mycket. Vi kan skicka in en som kan slå uppåt. Det kan vi göra. Du flyttar bak. Nej, det kan du inte. Det är för att de har skärmat av här. Du måste slå uppåt då, eller så backar vi ut med dig. Jag vill vara säker på att få bort den där. Eller, sexa borde ju kunna... Sexa borde kunna slå ut den. Skicka en tia mot deras lord här. Vilken utav dem? Vi tar den har fyra stycken. Den här har många fler. Vi tar den. Om vi har någon chans överhuvudtaget. Skada. Då skulle vi kunna ge oss på uppåt här också.
vi kommer förmodligen tappa trupper här, men vi testar. Fyra. Vi kan slå ut den. Du kvar här. Nu säger vi återigen. Vi kan, ifall något kaosar så kan vi fortfarande flyga upp. Ska vi stå kvar här eller ska du flyga ut och slå på någon? Hur långt bort är han? Han är en bit bort. Nej, vi står kvar i detta läget. Står kvar i det läget. Och så kollar vi vad han hittar på. På land med sina fiskgubbar. Den här kastar fireball, va? Nej, blizzard. Hur svettig är den? Aha, den. Du skadar på många där. Jag vill inte tappa... Aj, aj, aj. Den känns sur. Nu får vi se. Vi kanske loadar. Kanske loadar i detta läget, ska vi se. Vi har ändå fått bort många trupper nu. Load. De ger sig alltså på... Vi gör ett test och flytta fram den här och se om de vill skjuta på den i så fall. Du skulle i försöka kunna... Fast har du... Nej, du borde inte ha någon chans där. Vi kan testa... Vi testar en gång. Du borde inte ha någon chans. Eller så skjuter du på den. Vi kollar vad som händer nu då, för nu kanske den här drar till sig eld från ballistorna. Med lite flyt så drar den till sig eld. Ja, den skjuter på flygaren. Så den flygaren räddar... Den räddar... vad heter han? Bara en magikastare. En räddande ängel. Jäklar vad den... Den klarar sig mot dem också. Den överlevde.
se, det där var ett bra drag. Det där var ett bra drag. Det här sparar vi. Skulle du kunna hela det här gänget här nere? Det tror jag är bra. Samtidigt, nu är de uppe på land. Ska man gå på dem istället? De här munkarna skulle, eller crusadersarna, skulle kunna gå på dem på land. Du hela här nere. Kan nu Berwin slå ut den här majoren med hjälp av Crusaders? Vi testar så här först. Stopp. Nej, skulle jag bara 9, men... Kvar. Kan Crusaders rå på den här? Vi måste få bort den. Den här fyran får vara ballista, ballista lockbete. Ja, vi får ingen. Jag får ingen bonus där. Ja, vi testar den då. Jag får load annars. Jag måste få bort den. Det räcker inte. Nej, det var... också. Vad händer om vi gör så här då? Om du kastar attack 1 på Berra, på Berwin. Och så går du fram hit. Fortfarande bara 3. Det var väl 3 förut också, va? Det här räcker inte. Vad händer om ängeln... kommer inte gå heller. Fast då har vi en lucka. Nu är luckan öppen här så vi kan skicka fram en till. Kan vi få in 2 träffar då? 2... in 2. Nice. Ja, han levlar. Lär sig quick. Och säger vad vi i detta läget. Får vi bort några fler landtrupper här. Nu är det nästan så att vi kan ge oss på den commandern. Med våran... jag menar, de har ju bara den kvar. Vi går på med Valkyrian. Ja, vilket spel var det där? Var det Final Fantasy 7 som det citatet var från? Jag vill inte ens prata med den här gubben, men vi kan se vad han säger.
Jag vill inte ens prata med den här gubben. Vi kan se vad han säger. Jag minns inte vilket spel det var. Fugenhagen kanske. Fast... Fugenhagen var en ganska rolig karaktär, har jag för mig. Vi når ju inte fram till den här rackaren. Kan vi slå sönder den på vägen här? Jag säger vad igen. Om du går fram hit. Vänta. Vi går bara fram med dig. Ja. Borde en gubbe bara kunna slå här nu? Vem vill få experiencen? Det är vilket som är. Berwin eller Liana? Eller nej, Berwin kan inte gå fram, men Aron skulle kunna gå fram. Vi kan göra så här. Får du lite extra experience där? Jag tror inte det var Final Fantasy 7 som det var från. Det här med... Jag vill inte ens prata med den här gubben. Men vi kan se vad han säger. Jag tror att det var något annat. Nu kan vi göra en sak till här. Du... har inte råd att summona en sån. Nej, okej. Ja, då går du fram och slår. Om det går. Det gick inte. Men förbannat, vi måste ju få bort den nu. Så här då. Du går fram. Så får vi commander bonus. Det måste ju räcka. Nice. Okej, okay, då rensade vi hela brädet här nere. Vi är nästan klara med banan här nu. Ska de här göra något mer innan vi drar? Den femman kan vi gå på. Flyttar den här sjuan. Okej, vi kan anfalla här. Thank you.
åker dit. Kör igen level up också. Då har vi rensat allt. Den här ger vi oss inte på. Vi ger oss inte på en level 49, eller attack 49 där nu. Nu tar vi svärdet och så är vi nöjda. Extremt nöjda med den här banan. Well, we have taken Langrisar. What's next? Obtained Langrisar. Det här kändes bra. Nu fick vi massor av level up och grejer. Vi börjar med nästa uppdrag idag, utan det sparar vi till nästa gång. Jag tror vi såg den dialogen från Leon också, när vi körde uppdragen. För förra gången rushade vi som sagt bara förbi det här uppdraget, för att vi var så snabba så att vi kunde flyga upp och ta svärdet utan att få en enda fight. Men jag kände att det kändes bättre att gå tillbaka och slåss mot de här för att få en massa experience. Annars kanske vi kommer vidare i spelet och är något svagare än vad vi hade varit annars. Onward to Castle Rayguard. Hur mycket pengar får vi nu? Det borde ändå få en del. Okej, Keith fick inget extra där då för att han föll i sviden. Får en himla massa pengar. Så nära 10 000. Okej, men det där känns bra. Det här lägger vi en save på 12 var det va? 12 är nästa. Och nu har vi en riktig save på 12 nu. Next scenario. Och här börjar vi nästa gång då. Vi kan bara läsa vad det stod på detta uppdraget här. Scenario 12. The Iron Gates of the Barracks. At long last, Langrisser was again in the hands of a descendant of light. Sword in hand, the companions drew near the Rayguard capital. The Alliance of Kingdoms arranged by Jessica had already arrived to engage enemy forces.
With no way to backtrack, the companions pressed on to pierce the front gate and engage Bernard in his throne room. However, blocking entrance to the castle interior was General Leon and his entire division of the Imperial Army. Och här ska vi besegra Leon. Vi förlorar om Berwyn faller. No way to backtrack. Det var precis det vi gjorde, eller? Det var det vi gjorde. På sätt och vis. Hela den här streamen var en backtrack. Ja, det var lite fint. Ska vi se. Ja, då hoppar vi ut. Fortsätter vi med detta nästa gång. Den kan vi stänga. Så. Och vi tankar in 2 timmar. Vår lilla räknare. Vad blir det då? 41 timmar. 41 och en halv. Såklart. Vi fortsätter med detta på fredag troligtvis. Och imorgon fortsätter vi väl med lite Retrogame Gauntlet. Ser vi hur det går i spelet där. Ja, tack så mycket för ikväll. Ha en fortsatt god kväll, så kör vi nästa gång igen. Ha det fint.